Så nu är vi... We are making history. Ja, då ska vi se. Då är det första rollspelssessionen med Drakar och Demoner för vår grupp online. Och det här ska bli intressant. Det är Marcus Hagman och Jenna Pyrik som kör idag med sin fortsättning av våran gigantiska kampanj med era specialkaraktärer från tidigare förra året. Och vi kan göra så att vi kan poppa upp oss själva till formulärdelen via framesen där. Och vi ska ta en liten kik på vad ni har för karaktärer idag. Zooma in på 400%, då får ni upp den korrekt. Till vänster är ni upp, ser ni era karaktärer just nu. Där har vi Jennan. Ingen Marcus där. Jo, Marcus Bill syns där. Vi börjar med Jennans karaktär. Och vem är Kellos? Kellos, han är en jättestor krigare. Utseendemässigt är han en blond, väldigt muskulös man som har krigat troligtvis i många år. Han har muskler som visar att han menar allvar. Han har iskalla blåa ögon och i en fight senast mot en jättestor demon så lyckades han förlora ett ben. Och för att fortsätta slåss så tog han en kollegas stav, förstörde den och skapade improviserat ben som han använder just nu. Men det har inte hindrat hans dödlighet. Och han lyckades till och med få in en killing blow på demonen vi slogs mot, vilket var jätteroligt. Yes. Någon annat särskilt vi behöver veta om Kellos? Just nu så Kellos har ju precis avrundat ett äventyr med sina vänner. Någonting har ju hänt nu och det kan hända att han vid konstiga tillfällen tror sig vara en pyssling. Och i skillnad från sin normala storlek på 2 meter och 20 centimeter så tror han att han är 55 centimeter lång. Yes. Han blir lite av motsatsen av vad han faktiskt är. Och där ser vi Kellos. Sådär, det är enda information som kommer vara synlig just nu. Då har vi Marcus som har en viken karaktär. Jag har en anka som heter Lisbeth Vitfjäder. Kvinnlig anka. Inga speciella markeringar eller så. Inga R utan vita fjädrar så som vita ankor är. Ja, vet inte om det finns så mycket att säga från förra äventyret direkt. Mer än att efter lite att man blev pressad så råkade en kollega falla i tid. Och det, vi ska inte gå in kanske på detaljer, men det har hänt lite saker sen förra äventyret där också. Lite personlighetsklyvning, om man säger så. Och man kan säga att Lisbeth identifierar sig väldigt mycket som en högalv, om man säger så. Höga ambitioner. Det kommer bli spännande. Tanken på att gigantiska storlek 5 och en... ni har lite kontraster här. Vi har en storlek 5 anka och en storlek 22 högman. Ja. Ja, det kommer bli kul. Ja. Vi kommer ju släppa mer information allt eftersom det rullar på. Men just nu är det där vi ska se.